Så det här är från en film, Nosferatu, en skräckfilm som jag fäste mig vid. Du vet, ibland när jag sitter och ser på tv någon film så där, så kan det... De har ju så fina scenerier ofta i sådana där skräckfilmer. Så att, och då fäster jag mig ibland vid någon sekvens. Och just det där var liksom, tyckte jag, ganska suggestivt med det där skeppet som gled in i hamnen där med den där vampyren ombord. Och så liksom med ljusa gavlar bakom svarta bladverk. Så det kan vara precis vad som helst. Det bara, det klickar till.